Så jeg tror faktisk ikke at noen har liksom unnviket det som kommer til å hende i det stockholmske samfunnet. For at, om jeg skal være helt ærlig, så har vi et stort problem, en problematikk som er veldig svår å finne om vi ikke tar til videre de konsekvenser som kommer til å skje. Og det er veldig interessant å kunne påvirke og manipulere fremtiden gjennom å vite historien for å på det sättet påvirke nuet. Men jeg tror ändå at det er et veldig svårt problem å kunne overføre pengene fra min bank til hans uten at noen kollar inn hva det er som egentlig skjer. Det er et riktig problem når det kommer til polisen og myndighetene som skal kontrollere og kunne undersøke i både, hva skal man säga, konnotativa och denotativa aspekter. Men för att kunna göra de sakerna så måste man också förstå det problemet som kan uppkomma. Och jag personligen tycker att det är väldigt, väldigt jobbigt och framförallt besvikelsen när man märker att någonting man kämpat för hela livet inte blir av. Då är det faktiskt riktigt svårt att kunna överföra det. Alltså jag snackar om det, de försöker hela tiden med mig, du vet när jag är där. De snackar med mig men de vet liksom inte vad de vill komma till, fattar du vad jag menar med det? Alltså det är liksom, det är riktigt problematiskt på det sättet att, jag menar jag sitter där, jag försöker snacka med dem, okej? Okay? De snackar med mig men de vet liksom inte vad de vill. Vilket gör att det blir så här en riktigt jobbig, dysfunktionell så här tystnad, du vet, det blir ett pinsamt fucking hänseende, vilket gör att, jag menar, vad ska folk i min sits göra på den gränsen? Vilket också kommer att bli så jobbigt. Jag menar, jag bryr mig inte. Jag har ju redan en Instagram, så att säga. Och när jag har den så lägger jag ut bilder på bilder på bilder, men ingenting händer. Det är liksom, oh my god, det är så fucking störigt. Men sen så blir det ändå att när jag försöker få den här sköna vibben som man måste få, liksom ett hedonistiskt dekadent rus, då blir det också riktigt svårt att kunna greppa verkligheten. Och det i sig är liksom skitjobbigt, känner jag. Men jag vet liksom inte vad jag ska göra åt det, förstår du vad jag menar? Det är liksom riktigt svårt bara. Vilket också, du vet, alltså, jag pallar inte. Det är sån jävla fitta, mannen. De kommer här, de försöker bara någonting. Har du sett min bror? Har du sett min bror? Hans frisyr, den är sjuk, mannen. Den är sjuk. Fucking on fleek, jag skojar inte alltså. Och när de pratar så, du vet, de försöker göra någonting. Men sen, de gör ingenting av det. Vad fan är det? Man knaddes fucking mamma. Det är den alltså, vad fan ska jag göra? Och jag kommer därifrån också och de har gett mig penséer och de har gett mig orkidéer, men framförallt har de gett mig en jävla massa pelargoner. Och när vi har de här pelargonerna som vi kommer försöka göra någonting åt hela tiden, vattna dem varenda dag när solen kommer åt frönen, blomstra så det blir ett riktigt bra liv. Men jag och Egon, vi hade ju för fan ett knytkalas häromdagen, då tog jag knappt mig i sin falukorv alltså. Nej, det är ju sinnessjukt. Nei, altså, det kommer ikke å bli noe av det. Jeg har redan snakket med henne, og jeg sier, ja, jeg vet. Jeg snakket med ingen mer, men du kommer ikke å si noe til. Jeg jobber som mødre i flere år, og jeg vet ikke hva de skal si. Nei, det er så jævlig problematisk å komme ned der, kjøre med rullebærene og se. Det blir liksom ingenting av det, vilket er jævlig tråkigt egentlig, men hva skal man gjøre, liksom? Det er jo så det funker, så å si. Og det blir jo liksom mer et problematisk område når man forsøker hitte den her essensen i hva man vil gjøre. Och när man vill göra det, då blir det ju inte alltid samma sak, vilket gör det svårare, hade jag sagt. Men vem är jag? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Det spelar ingen roll för mig heller, när det kommer till den. Och jag pallar inte när folk försöker hålla på med mig hela tiden. Det känns så otroligt störigt. Det känns störande. Och jag tycker inte det är en bra idé. Det är fruktansvärt när de försöker hålla på där och ta det själv där i mitten och hålla på. Det är ingen bra. Det är ingen bra alls. Och det kan jag garantera dig. Och jag försöker ändå på något sätt lära mig de sorterna som är väldigt viktiga i vårt samhälle. Det är liksom inget problem på det sättet, men jag har svårt att kunna greppa vissa saker. Förstår du vad jag menar? Det är liksom ingenting som är problematiskt på den fronten, utan det är mer bara när jag kommer till katten där borta. Han försöker med sina grejer, och det är liksom, jag tycker inte det är något bra. Nej, jag har försökt så mycket, jag tycker inte det är något bra. Vilket är lite problematiskt, men jag orkar inte bry mig. Det är bara att köra den grejen man gör, så att säga.
And then we're coming into the British accent of it, which is an accentuated, maybe a little bit accentuated accent. I don't know many of Britain's accents, though. There's a lot of, like, London accents that I can't really figure out. You know, there's stuff that I can really think of and accentuate, you know. It's mostly this kind of ambitious accent that you really don't hear about a lot. But it's still pretty good, isn't it? And once you understood that point, I think that's when you realize what the fuck you're doing. Because when you're doing that, it really makes the sense, doesn't it? It's just, you're just going around drinking a pint and all that. Ah, that's what I'm doing, I'm fucking drinking a pint with my own mates, yeah? We're gonna do that, we're gonna drink up, we're gonna have a good fucking time, aren't we? We're gonna watch that good old fucking game later. Yeah? You wanna join me? Oh yeah. Why the fuck not, right? Oh, it's pretty good. And it's a good time, which means if you're having a good time, you are just out there and you're trying to portray the reality on which we live in. And which you're trying to portray, you don't really get it. No, you don't. You try to get it, but you really don't. It's a hard way to do it, but it is what it is. You know what I'm saying, don't you? So then we come into the American accent of it. And I think this is my most natural accent when I just relax, because this is really how I talk when I speak in the English language. I mean, this is the accent that comes to my mind the first, I think. And it's really not that hard to get it, because once you've, you know, grown up watching American movies, you watch like American cinema, games, whatever, it's all about that American Hollywoodified certain persona that you're trying to portray when you're speaking the American language. And I think this is the one I have. And when I have it, I mean, mostly I get compliments from people saying like, oh, you speak good American. But when I was in the United States, people were like, oh shit, you do have a really crazy accent. And then we're trying to get, you know, down. I go with it. I go with the flow and all that down the southern in America, as we say. I'm not trying to get anybody saying what they want. I don't care about that. Ain't my deal. Everybody can do what they want. Everybody can say what they want. I don't give a fuck. I mean, down in Pennsylvania, we do whatever we want. We gonna roll around with the Rolls Royce, just having a good time, you know what I'm saying? Hey, it's pretty crazy, isn't it? But you gotta figure one stuff out first. What did I just say? You gotta figure one stuff out first, and that is how the South works. Once you do that, well, we're gonna have a bad time. That's what I say, at least. Ain't no one gonna stop me from doing what I want. If someone tries it, I'm gonna put up my revolver, put it right inside of your mouth, and I'm gonna fire that motherfucker 1, 2, 3, 4, 5 times, and there won't be a lot of your head still. So yeah, that was pretty much my accent. I do like literally would like to give you more, but right now I'm kind of like tired, and I've been having such a fun night with the girls. So yeah, I'm not really getting it, but yes, it's so crazy. That's the way it is, you know. There's nothing you can really do about it. So, goodbye. See you later. Have a good time.